Hej! Mitt namn är Jen och idag sitter jag här med Kristoffer Hell. Kristoffer Hell är aktiv i ASA-samfundet. Du är distriktsblodsansvarig för distrikt norr. Ja. Hur, berätta lite om ASA-samfundet. Vad är det för någonting? Det är ett registrerat samfund. Mm. Ett religiöst samfund. Där vi sysslar med ASA-tro helt enkelt. Mm. Kort sagt. Ja. Vad ska man säga mer? Liksom? Och hur kommer det sig att du började bli aktiv i samfundet? Eller har du alltid varit intresserad av? Ja, alltså mitt intresse kom ju sådär när man gick trean typ och skulle göra specialarbete, och så valde jag att göra något arbete om runor och sådär. Och så började väl lite där. Mm. Det är väl många som associerar svensk, alltså om man pratar om nordisk kultur och sådär och svensk kultur, så tar man sig väldigt lätt till vikingakulturen. Men ja, med ASA-samfundet är ju mycket mer än så. Det handlar ju om nordisk mytologi och lite sådär. Vill du berätta lite om det? Ja, alltså det är ju, det är klart att vikingatiden, eller egentligen förmodligen långt, långt innan, så skapades ju den här kulturen. Mm. Och man vet ju inte om det är så att det kommer från stenåldern rent, att det började där. Det, mm, det vet man ju inte, eftersom att det inte finns något nedtecknat och sådär. Det är så stor del av vår kultur egentligen, och vi har det inom oss. Mm. Och vi lever i den varje dag, fast vi inte alla känner till det och inte vet om det egentligen. Alltså, när vi firar jul och äter julskinkan till exempel, så skulle jag vilja påstå att det är en association till asatron och särimner som man åt i Valhall och sådär. Mm. Så att jag skulle säga att väldigt mycket av vår kultur och det sättet vi lever på är format från den här tiden egentligen. Ja, det är häftigt. Det känns som att vi såg er film där på ASA-samfundet hemsida. ASA-samfunden.se tror jag det. Det är den här introduktionsfilmen där ni pratar så här om rötter och att träd utan rötter det kommer att falla. Den har jag gjort. Du har gjort det? Ja, jajamän. Jag tänkte spela den snutten här. I en värld som är allt mer kaotisk är det bra att vända sig tillbaka till vårt ursprung och våra rötter. För ett träd som inte har några rötter kan inte stå. Minsta vindpust fäller det träd som inte får någon näring från solen eller sin moderjord. Nordiska ASA-samfundet kan erbjuda dig en länk tillbaka till dina rötter. Så som nordarna vårdar Yggdrasils rötter, vårdar vi våra. Som Oden, allfader vise, delade med oss av den visdom och kunskap vi har. Vi skapar länkar mellan människor, i samklang med naturen, det nordiska folket och vårt ursprung. Det ligger någonting väldigt starkt i det. Jag kan känna det idag att vi väldigt gärna, vi har ingen stolthet kvar i våra svenska rötter och de rötterna som vi har på samma sätt idag som vi kanske gjorde för flera år sedan, eller som andra länder som till exempel USA kanske gör. Mm. Hur ser du på det? Ja, men det är som du säger, alltså, eller som jag säger i den här videon, eller som så många andra har sagt tidigare också, att ett träd utan rötter kan inte stå. Mm. Och jag menar på att det gäller ju även människor också. Alltså att någonstans så måste man ha någon rot för att liksom få näring från sin kultur, för att veta liksom vem man är som människa. Och lite grann vart man tillhör. Mm. Så att, och det är mycket det som har gjort att jag också har engagerat mig för att liksom försöka ska man säga, få något verktyg för att kunna
leva med det. Mm. Och liksom, ja, det är svårt att förklara, det är ganska djupt. Alltså, det är ju, rötterna är ju människan på ett sätt. Precis som att rötterna är ett träd. Ja. Och sen om du, vart än du är ifrån eller vart än du har dina rötter, så tycker jag att man ska söka dem. Mm. Och liksom vara medveten om dem och leva dem på något sätt. Mm. Sen när man har rötter lite olika stans, det är liksom, det spelar ingen roll, men rötterna är viktiga, tycker jag. Absolut. Ja, men det finns väl den här viljan att också att just med asatron och nordisk mytologi, att man vill förknippa det med onda krafter istället för att bara säga, men det här är våra rötter och vi kan vara stolta över. Man vill inte vara stolt över att man är krigare eller att man har varit liksom en conqueror eller att man har sådana rötter överhuvudtaget. Ja, alltså vikingarna, om man säger, alltså, eller för tusen år sedan och lite längre bak, så var ju inte alla krigare. Nej. De flesta var ju bönder. Mm. Och levde av sin mark som man hade och som man har ärvt under väldigt många generationer. Så att, ja, man behöver inte liksom känna att man ska vara krigare och bara vara ute och bara, nu ska jag gå med i samfundet och ska ut och kriga liksom och hugga folk med yxor. Så är det inte. Det är ju, och, alltså, men det är samma sak med alla religioner också, eller andra. Man säger kristendomen, så kristendomen har ju förändrats från för 1000 år sedan och 2000 år sedan. Ja, för 2000 år sedan fanns inte kristendomen, men den har ju förändrats också. Och det är samma sak nu. Alltså det är, vi lever ju inte som för 1000 år sedan. Nej. Eller 1200 år sedan, utan vi lever ju i nuet. Mm. Och ta tillvara på den visdom som finns och, ja, och de rötterna som vi har, den visdomen som finns från den tiden liksom. Ja, det är rätt häftigt. Jag fick min kompis som är väldigt intresserad av nordisk mytologi och sådär, och också är medlem i Asasamfundet. Han visade mig, det finns en sån bok med gamla myter eller berättelser som med liksom visdom som fortfarande stämmer idag. Mm. Det är väldigt häftigt. Ja. Liksom så här, för människan är ju människan, ja, kanske. Lite så. Så är det ju. Mm. Och alltså, var säkert Eddan han visade. Ja, mig, precis. Ja. Och det är ju, det är liksom en samling med dikter kan man väl säga. Och det är inte så här, det här dogmatiska som kristendomen har liksom, att du ska inte göra det och du ska inte göra det för då hamnar du i helvetet, utan det är liksom mer så här att tänk på det här är viktigt liksom, och såna här saker kan man tänka på, det är nyttigt liksom. Sup inte för mycket. Sov ordentligt ungefär. Alltså, det är en lite... ko, du hittar aldrig en fet ko, för till och med en ko äter sig inte liksom. Ja, men ja. Ja, precis. Kommer inte ihåg exakt det jag sa. A belly is a sure sign that a man's not in control of himself. Folks will laugh if you're eating too much. Your stomach's not your head. You can put too much in it. You ever seen a fat cow? I mean, they're all fat, but only to a point. They don't eat so much they hurt themselves. And a cow is just about the dumbest thing on this damn earth. Jag tror ju också det här att man liksom, när man har levt den här kulturen, man är uppvuxen i en sån kultur, så är det inte så långt bort liksom att ta till sig de här orden heller. Och de här dikterna, det är inte så långt bort, det är som att det finns så nära. Mm. Ska man ta Eddan då, och så åker man på andra sidan jorden och så läser man upp det för, inte vet jag, aboriginals eller någonting så här i Australien. Kanske de tycker att det här var tokigt, men så här, kul. Ja. Kanske. Eller så tycker de att det är skitbra, det vet jag inte. Men alltså, vi har det ändå så nära. Mm. Det är så nära vår kultur, så att oavsett om det liksom var 1000 år sedan så kände folk igen sig. Man, liksom, man känner igen diktspråket och så. Och då blir det lättare att ta till sig också. Mm. Ja, men det är ju det vi är byggda på. Liksom. Det är där vi kommer ifrån. Men då kan vi också gå in på det här med
Det går ihop med det här med att man vill koppla asatro med mörka krafter och så vidare. Det här liksom med symbolpolitiken. Vi hade T-runan som skulle lagstiftas som en hatsymbol och sen så var det någon annan symbol. Och sen att man kan man vill associeras med, man vill associera den här tron med någonting fult. Vad ska vi göra åt det och varför tror du att det är? Alltså anledningen till att det har blivit så är för att som du säger, onda krafter använder de här symbolerna för deras syften. Mm. De har ju det är nordisk, vad heter de? Nordiska motståndsrörelsen. Nordiska motståndsrörelsen. Ja, precis. Det är de som använder tyrunan då. Mm. Och de använder ju tyrunan, som jag förstår det, som en kraftsymbol liksom för mod och styrka liksom. Och de har ju även Torshammare liksom, de många av dem som kutar där och så. Och jag känner att jag känner att ingen har rätt att ta ifrån dem den på ett sätt. Alltså ingen kan säga liksom att ja, men du får inte använda den här. Och det är för att symbolerna i sig ändra liksom inte värde bara för att någon annan person använder dem. Mm. Så att om jag skulle ta på mig ett kristet kors så ändrar ju inte den värde. Den symboliserar ju liksom kristendomen. Ja. Fast jag använder den som inte är kristen. Ja. Eller om en muslim eller jude skulle använda den eller vad som helst. Så att det är liksom det blir så korkat att man liksom skulle förbjuda. Sen känner jag så här, alltså, man har ju sett när de demonstrerar Nordiska motståndsrörelsen och jag känner ju så här att det här är liksom tuffa grabbar, alltså, det är så här, hårda dudes. De kommer ju, om Morgan Johansson skulle bestämma att vår justitieminister skulle bestämma att tyrunan, det är en dödsnazistsymbol, den får inte användas. Jag tror att antingen skulle de skita fullständigt i det, eller så skulle de byta symbol på sin flagga. Mm. Och då skulle man liksom, men skulle de använda ett kristet kors istället? Ska de förbjuda den då? Mm. Alltså det blir så dumt och idiotiskt att de överhuvudtaget bara tänker tanken. Liksom, nu ska vi förbjuda en symbol. Mm. Så om jag bär ett kristet kors så behöver inte det säga någonting om den kristna tron överhuvudtaget. Och liksom det här om NMR väljer att använda T-runan, det säger ingenting om själva nordiska asatron överhuvudtaget. Alltså jag tycker inte det. Jag tycker att symbolen ändrar inte värde beroende på vem som bär den. Nej. Om du förstår vad jag menar. Jag förstår vad du menar. För det har ju varit mycket det här med attacker mot, det är ju inte bara T-runan. Men det är ju också S-et, jag vet inte vad det heter. Ja, solrunan och så odalrunan också. Nej, det är ju synd. För det är någonstans matar ju det här att man fortsätter då att försöka sudda bort våra rötter. Liksom så här, och fortsätta att försöka göra någon form av anknytning mellan asatro och... Exakt, och det jag känner mycket också att det som politiken gör när de börjar gå in och gräva i det här och börjar prata om att man ska förbjuda symboler som en runa som finns på massor av runstenar över hela Sverige eller ja, hela södra Sverige i alla fall. Det blir bara fel hela vägen. Alltså, de kommer inte komma åt motståndsrörelsen. Nej. Utan det enda de gör är liksom att de smutskastar symboler och... Ja, men runor runt om i landet. En grej, jag vet inte hur mycket det stämmer, men som jag har hört, det är det här att de flesta av vikingar och vad heter det, grejer från vikingatiden och så här artifacts från den tiden hittar man i Island, för att vi har varit väldigt dåliga på att förvalta dem i Sverige. Att vi har varit väldigt duktiga på att bara slänga bort det eller typ så här skita i det och inte förvara det på rätt sätt. Alltså det har ju det finns ju jättemycket i Sverige.
eller ja, Norge och Danmark också. Som jag, vad jag har hört, nu vet jag om allt det här stämmer, men det jag har hört är att man har börjat att skicka vissa saker på liksom skrot bara för att man inte har plats att ta hand om det. Ja. Och det är ju väldigt synd. Det är ju väldigt, väldigt synd, ja. Nu skickar man väl kanske inte de finaste torshammarna man har hittat sådär, utan kanske mest typ spikar och sånt, hoppas jag då i alla fall, men det är ju synd och skam. Ja, men jag har hört det där liksom så här, att Island har varit väldigt duktiga på det, för att de på något sätt, de förvaltar sin historia på ett helt annat sätt än vad vi gör i Sverige. Och det är därifrån som man har hittat mycket så här historiska arv som har lett till massa nya saker. Men ja, jo. Men vad gör ni i Asamfundet? Vad är det som lockar till de som tittar alltså? Ja, alltså man sett, vad är det som lockar? Alltså, är man intresserad av kulturen egentligen? Det är ju säkert inte alla som är medlemmar som är, känner att de är asatroende eller att de är liksom blotade till gudar och sådär, utan många som bara är intresserade av kulturen och kanske pratar med likasinnade och sådär. Vi har ju en väldigt härlig gemenskap, alltså väldigt mycket roliga människor. Och så är ju tanken att man liksom ska skapa blotlag som inte bara handlar om att hålla blot, utan även att träffas och ha samkväm liksom, och umgås och ta någon öl eller spela spel liksom, och sådana saker med likasinnade människor. För de som inte vet, vad är ett blot och vad är ett blotlag som det kallas, tror jag? Ja. Ett blot är väl ska man säga att det är som en gudstjänst typ. Alltså, ungefär. Alltså man träffas och så samlas man ofta i ring och så har man en blotförrättare som kallar in gudar och beroende på vad det är för typ av blot, kanske om det är alvablot som stundar snart, så handlar det om förfäder. Att man vill hylla sina förfäder och minnas dem egentligen. Alla helgon och afton är liksom, det kommer mycket därifrån. Så att ja, det är liksom ett blot. Och sen så offrar man, många tänker sig bara, nu har man skära halsen av grisar och ja, precis, så kallas bara blod överallt, men så är det ju inte. Många kommer med frukt till exempel, alltså, eller någonting som man har gjort hemma själv kanske. Man har ett äppelträd som man liksom vill ta med sig och dela med sig. Och som man offrar liksom. Det är ju mer att man ger någonting värdefullt till gudarna, som jag förstått det. Ja. Sen så är det ju olagligt i Sverige att till exempel då offra en get eller ja, en gris eller sådär. Ja, men då är precis. Det, ja. Ja. Men det fyller liksom ingen funktion idag heller. Vi kan ju gå på Konsum och köpa en köpa en fläskstek liksom. Ja. Så det inte riktigt samma sak som för världen. Nej. Nej, precis. Men sen finns ju alltså jag bodde utanför här, för ett par år sedan och hade djur. Och då när vi slaktade så brukade jag ta med mig någonting därifrån och lägga på min harry som jag hade. Som är en liten stenhög egentligen, som ett altare ungefär. För att liksom dela med mig av en liten bit av det som jag har skapat på gården. Men det är coolt. Ja. Absolut. Och ni är också så här, kan ni hålla, jag hörde att ni kan hålla i vigsel som att ni är ett trosamfund, och så kan ni hålla i begravningar, har du någon typ av dop och så också, hur ser sådana grejer ut? Ja, alltså det finns ju, men vi har ju inte liksom den här lagliga rätten till riktiga begravningar, utan det är ju mer ceremonierna i så fall som oss. Så vi har ingen marken för att liksom begrava människor till exempel. och namngivningsceremonier och sånt där kan vi hålla i. När blev ni ett trosamfund? Officiellt? 2014, tror jag. Så ni är ganska nya då? Ja. Det är häftigt. Nej, det är inte väldigt, väldigt intressant det här med nordisk mytologi, nordisk asa, tro och allt vad det är. Så jag uppskattar jättemycket att du ville komma hit och prata lite om det.
Du hade en, har du någon social media eller någon, du har någon podd som du drev eller? Ja, jag har ju en podd med en kompis i samfundet. Vi heter Totte och Jeppa. Ja. Det är inte helt seriöst alla gånger, utan det är lite mer mer fredagskul och sådär. Var hittar man den? Den hittar man på Facebook, Totte och Jeppa. Tack så mycket för att du ville medverka. Ja, och tack för att ni ville titta. Tack för att jag fick vara med. Hej! Så. Det blev bra! Jo. Tack för att ni har tittat på min video. Om ni vill se mer så får ni gärna prenumerera på min YouTube-kanal, gilla den här videon och kommentera vad ni vill se mig prata om härnäst, eller kanske vad ni tycker om just det här ämnet. Jag har en Twitter om ni vill följa mig och joina diskussionen. Sen har jag även en PayPal och en Swish för er som skulle vilja stötta. Ert stöd betyder jättemycket. Det går till att jag kan spendera mer tid på mina videos och öka kvaliteten på mina videos. Tack! Hej!